Klockan har slagit 9:30 och det är dags att säga god morgon till våra tittare där hemma till det här avsnittet av morgonkaffet och god morgon till Linn och Johanna. God morgon. God morgon, god morgon. Hur är läget? Bra. Precis vaknat. Ja, vaknat. Snart frukost. Så det blir härligt. Vad äter man till frukost på matchdag? Har ni några speciella rutiner eller är det olika frukost beroende på vad ni känner för? Det mesta är väl, för min del så är det gröt med lite olika toppings uppe på. Du får en lite mer smakrik, kan du säga. Men... Ja, nej. Gröten är ju ett säkert kort. Det blir oftare. Och kaffe. Är det, hur många koppar har du hunnit dricka, Linn? Jag vet att du är den som dricker kanske mest kaffe i laget, eller? Nej, jag har faktiskt blivit bättre. Så alltså, nu blir det kanske max 4 koppar om dagen. Ja. Vi ska börja den här morgonkaffet som vi brukar börja morgonkaffet med en sak om. Och då vill jag att ni säger en sak om mästerskapet så här långt. Ni är obesegrade och ni kan säkra en kvartsfinalplats ikväll. Vad har ni att säga om mästerskapet så här långt? Alltså på spontana blir liksom atmosfären. Det är det som har varit... Det som har stuckit ut mest är mästerskapet. Allt det här runt omkring och atmosfären i hallen och att det är ett hav av gula människor som sitter på läktaren. Det är vi inte jättevana vid. Nej, men för att fortsätta på det spåret. Stämningen i hallen och ja, hemmaplan för min del. Alltså Göteborg, det känner jag som min hemmaplan. Det är väl framförallt det som sticker ut att man har så mycket familj och vänner på plats. Jag förstår att det måste vara superhäftigt. Och om vi ser till matchen ikväll, 20:30 är det ju dags att spela mot Ungern. Vad har ni att säga om matchen ikväll, om ni får säga en sak om den? En sak. Du bor i Ungern så du får ta den. Ja. Oj. Jag skulle typ säga talanger. Typ. Eller jag vet inte vad jag ska säga. Men för de är ju väldigt unga och det kan hända lite vad som helst känns som med de här spelarna som vi ska möta. Så att... unga spelare som kan bli väldigt, väldigt bra om de får till det framöver. Men vi ska vara redo på allt. Det låter som en spännande match med andra ord. Och vi ska gå vidare till barnfrågan här. Ska vi se vad Cornelia och Lilly vill fråga er idag. Vad skulle du vilja bo när du blev äldre? Och vi ska få bort den här. Vad skulle ni vilja bo när ni avslutar karriären? Oj, ja, svår. Jag hade nog velat bo här i Göteborg eller i närområdet i alla fall. Jag har lite mer knivig situation. Min familj är ju från Stockholm, så hela min släkt bor i Stockholm. Men min pojkvän är från Göteborg och jag har ju också bott 6 år i Göteborg innan. Så att Göteborg är ju lite hemmaaktigt för mig också. Så att... den dagen det beslutet känner jag. Jag kan inte ta något beslut nu. Det är väl klokt. Ni får se vem som vinner den fighten om det blir killen. Och de har frågat till här. Vi ska se. Skulle du vilja flyga till månen? Skulle ni vilja flyga till månen? Alltså det känns lite läskigt alltså. Och lite långt. Ja. Ni flyger hellre på jorden. Ja. Det är väl klokt. Och vi har fått in lite tittarfrågor via Instagram som vi ska ställa till er. Och då undrar jag, då är det någon som undrar här, varför spelar ni fotboll på era handbollsträningar? Det är för att det är alla till alla. Nästan alla tycker att det är väldigt kul. Och man får en helt annan typ av ingång också till träningarna. Så fort det är någon typ av lek eller tävling så får man upp ett annat mode. Då kommer den här tävlingsmänniskan fram med alla. Så det känns som att man får en bra energi inför en träning. Ja. Och det är en bra uppvärmning för att bli varm också. Man springer ju som en dåre. Och då kommer ju naturliga frågan. Vem är bäst i laget på fotbollen? Och vem hade behövt träna lite mer? Rent spontant känner jag att Linkan är den som är bäst. Ja, alltså hon är ju den som kämpar på bäst. Och verkligen, hon är mer unga laget. Och hon är ju mer liksom den som räddar dem ofta. Sen så kollar man till teknik så kanske det är Kopang, tänker jag. Hon ändå spelar fotboll på hög nivå. Absolut. Och är det gamla eller unga som vinner oftast då? Ofta gamla.
Då har vi nästa fråga här. Vilket av de andra landslagen har ni flest vänner i? Alltså jag spelar ju med flera från Norge. Så där känner jag ju många. Jag skulle nog säga det. Även om jag spelar i Ungern så har vi bara tre eller två stycken som spelar i ungerska landslaget. Så jag kan inte säga dem heller. Nej, jag har nog vänner lite utspritt i flera av landslagen, skulle jag säga. Men eftersom, ja, kanske Danmark då, eftersom att jag, det var där jag var senast. Yes, och vi går vidare. Min nästa fråga det är, får ni dextrosol innan match eller i halvtid eller inte alls? Eller hur funkar det? Är det någon som inte? Ja, det får vi när man själv vill helt enkelt. Våran också sjukgymnast brukar komma fram med det under match och fråga om man vill ha. Så att det finns alltid tillgängligt när man känner att man har behov för det. Använder ni mycket dextrosol eller klarar ni er på ren energi? Vi har ju också lite andra energitillgångar i landslaget som många använder sig av. Lite energigels och sånt som också innehåller i princip bara socker. Och en annan med lite koffein också. Så ni kör på det helt enkelt? Ja. Vilka klubblag spelade ni när ni blev uttagna till landslaget? IK Sävehof. Mm. Båda två. Mm. Tillsammans? Ja. Då. Ja. Det gjorde vi nog. Ja. Mm. Och sista tittarfrågan idag är, om ni vann glass, vilken glassmak skulle ni vara då? Om vi vann? Julglass. Eller va? Spontant choklad, men idag finns det också så här jättemånga typ saltet karamell och så att något sånt. Om ni köper en tvåkulers, vad är då go-to-glassmakerna som ni köper liksom? Ja, men det skulle vara kanske en choklad och en typ saltet karamell, någonting sånt. Ja, jag gillar kokosglass. Så det är tillsammans med någon typ saltet karamell eller sådär skulle jag nog säga också. Det låter trevligt båda två tycker jag. Och morgonkaffet, vi är sponsrade av Gjensidige som är ett norskt försäkringsbolag som tar fokus på trygghet och tar sats och tänka nytt. Och på tal om då tänka nytt så undrar de, om ni fick välja en spelare i ett annat landslag som skulle spela för Sverige istället, vem skulle det vara och varför? Alltså den är så svår tycker jag. För att jag tycker att vi har väldigt bra spelare. Vi har en annan spelare i laget. Nej. Det är inte så bra ihop. Jag kommer inte på någon. Nej, alltså inte jag heller riktigt. Mm. Alltså för att jag tycker att vi har de flesta typer av spelare också. Mm. Nej, jag tycker det är svårt. Ja, men det är ett betryggande svar. Att ni har ett komplett gäng liksom. Så det är väl bara bra. Ja. Och vi går vidare till lite klassiskt då pekleken och vem av er, och ni båda är ju rutinerade på mästerskap, men vem av er har mest packning med sig på mästerskapen? Är det mycket packning? Ja, men framförallt kanske förberedande saker, alltså lite andra grejer som man kanske bara får ta på i Sverige, men nu är vi ju också i Sverige. Så... du ändå kommer ändå förberedd. Ja. Och vem av er skulle överleva längst i en zombie-apokalyps? Nej, jag kör på dig där. Du tror inte du skulle överleva där, Börre? Du hade gett upp, eller? Ja, men jag tror nog Linn är lite bättre på det. Vem av er är mest benägen att gå vilse i er hemstad? Alltså, det är ju Stockholm då. Då måste jag peka mig själv. Jag har mer koll på Göteborg än Stockholm. Johanna, du har ju ändå bott mycket i Göteborg. Du säger ändå dig själv där. Ja, men jag, alltså, mitt lokalsinne är, det är helt värdelöst. Så jag har inte alls någon tro på mig själv faktiskt. Vem av er är bäst på att bygga ihop en IKEA-möbel? Både snabbast och bäst kvalitet då, eller... Ja, alltså jag tänker att jag är lite kreativ och lite händig. Jag tycker om att pilla. Mm. Så att, ja. Sen så kanske jag hade haft några svordomar på vägen kanske, men jag hade ändå löst det. Det var väl till, tänker jag. Det är nästan utanvisningen.
Om vi går vidare då till vem i laget, så får ni lite fler att välja på här. Vem hade kommit längst i Idol? Kristin. Ja, showat mest. Ja. Jag ställer frågan till Daniela och Elin här innan, så var det ditt namn som kom upp, Linn, och de sa att du är bra på att sjunga. De hade inte hört dig, men de sa att du var bra på att sjunga. Stämmer det, Burre? Du får väl svara. Mm. Det är typ ingen som har hört mig sjunga. Så att, Ja, jag har hört det lite grann på rummet. Ja. Faktiskt. Men hon sjunger jättebra. Det gör hon. Så det är absolut en kandidat. En kandidat. Men Kristin är lite mer showman där kanske. Ja, jag tror man har hört Kristin mer. Det är nog därför ja. Jag säger henne. Din sjunger lite mer i det tysta. Ja. Jag var backup-singer där. Ja. Vem i laget skulle ni inte vilja fastna med i en hiss? Matilda. Hon är rädd för höjder och rädd för sådana. Så det hade nog inte varit så jättekul, tycker jag. Nej, det är ju faktiskt många som säger Matilda här. Ja, det är det. Ja, jag kör nog på det också. Mm. Vem hade ni helst velat fastna med i en hiss då? Vem behåller lugnet? Ja, jag tänkte så. Vem liksom... Malin. Ja, Malin. Såklart. Psykolog Malin då. Psykolog Malin. Det är ju smart. Vem i laget tror ni hade gått längst i Let's Dance? Vi fortsätter med reality-showerna här. Ja, Foppa var en kandidat. Foppa, ja. Ja, lite mos. Ja, lite mos. Uh-huh. Målvaktstränare Foppa. Wow. Spännande svar. Och vi går till sista frågan, som då är: vem avgör matchen ikväll? Alltså avgör? Alltså... Eller vem blir matchens lirare? Ni kan få välja själva. Jag hoppas att den blir svår att välja. Då betyder det att många var bra också. Alltså jag tror att det blir Burre. Målvaktsmass. Jag säger väl Hagman då, så vi kan få kontra lite. Ja, det låter bra. Vi får in massa lyckönskningar här i kommentarerna, och jag ska givetvis också önska er stort lycka till ikväll. Och tack så mycket att jag har fått druckit mitt morgonkaffe tillsammans med er. Tack. Vi ser på de här tjejerna ikväll 20:30 på TV6 via Play eller i Skandinavium helt enkelt. Så lycka till ikväll, tjejer. Tack så mycket.